Han behöver egentligen ingen vidare beskrivning annat än att han är en av landets största och mest populära artister någonsin. Magnus Uggla, 69, har gjort karriär på att vara tuff, rolig, pricksäker och underfundig i sina texter och bara jäkligt cool. Hans dotter Agnes, 34, däremot har inte gjort så stort väsen av sig tidigare. Hon är Magnus yngsta barn och kanske mest känd för allmänheten för sin podcast, Uggla och Ugglas podcast, som hon har tillsammans med sin pappa. Nu har radarparet även en tv-serie ihop. Premiären ägde rum under torsdagskvällen. Titeln, Jag och min far, syftar givetvis på den Olle Ljungström-låt som Magnus Uggla tolkade i Så mycket bättre 2012, som kom att bli en del av hans repertoar eftersom det blev en så stor succé. Hela programidén kretsar kring tanken att han är född på 50-talet medan dottern är 90-tallist. Enligt forskningen är det just de två generationerna som står längst ifrån varandra när det kommer till livsåskådning. Därför reser de runt i världen tillsammans för att möta sig själva, varandra och världen. Far och dotter utforskar allt ifrån kärnfamiljen till andlighet, via åldrande och skönhet till emigration, dating och populärkultur. Beskrivningen är SVT:s egna. I det första avsnittet är Ugglorna i Delhi, Indien, för att prata om religion och andlighet. Sedan drog de vidare till Salt Lake City, Utah, för att möta en livscoach och även mormoner. När Nöjeslivet bad sina läsare att skriva vad de tyckte om den nya tv-serien var det väldigt många som var positiva. Särskilt en detalj med programmet stack ut. Folk älskade det som egentligen är hela premissen med programmet, att det är far och dotter som gör resan tillsammans. Ett trevligt program med far och dotter, skriver en person på Nöjeslivets Facebook-sida. Bra program, fint att se far och dotter tillsammans. Hoppas på flera sådana, skriver en annan. Jättebra och trevligt program far och dotter, kommenterar en tredje. Ett mycket lärorikt och trevligt program. Magnus Uggla och hans dotter Agnes är verkligen ett trevligt par som fick oss att trivas framför TV:n. Tack och lycka till med nästa program, det ser vi fram emot, skriver en annan.